Mitchell Morris. Ja. Coach, det skulle jag säga. Ja, jag tror det va. Ja. Tycker du passar? Det är mycket bra hjärn med veckan. Ja, synd att det är skadad. We'll be right back.
Full fart.
inne 3 meter. Halva tiden, boys! Jag börjar leva och skaka, sista med 75 grader. Champion! Ja, där har vi en timme, boys! Bra! Oh!
Gästerna. Gästerna ska ha gjordes utav Lånstenmark.